God dag allesammans och välkomna tillbaka till ConraDargo recenserar. Det är dags för ett nytt avsnitt med mig, Thomas Engström, som då i den här videobloggen, för er som inte vet sedan tidigare, recenserar sällskapsspel. Ett nytt spel i veckan tar jag fram och pratar om hur det fungerar, vad jag tycker om det och huruvida jag kan rekommendera det till andra spel eller inte. Den här gången i det här avsnittet så ska vi prata om en jätteklassiker, ett spel från 2000 som är designat av Claes-Jürgen Wrede. Och det här spelet det är något som faller väldigt många på läpparna och som jag kände att man absolut måste ta med när man har en sån här videoblogg och pratar om just sällskapsspel. För ingen sällskapsspelsrecension är komplett utan Carcassonne. Carcassonne är ett spel där man placerar ut en massa spelbrickor framför sig och på så vis bygger ihop ett slags landskap, ett vackert landskap med kloster, med städer, med vägar framför sig. Och med hjälp av de här städerna och klostren och sådant försöker maximera så mycket poäng som möjligt som man då försöker få ut genom att spela ut de här spelbrickorna och bygga det här stora vackra landskapet. Så i slutändan handlar det här alltså om poängsamlande som sagt. Jättekärt spel som älskas av väldigt många, som är enkelt att ta till sig och ni ska själva få se nu varför Carcassonne är lika fantastiskt som det är enkelt. Det här är alla komponenter som vi har att röra oss med och som synes är de långt ifrån lika många som i majoriteten av de spel som vi kanske är vana vid att jag recenserar. Men det känns väldigt bra att ta upp en lite enklare titel emellanåt och därmed inte sagt att Carcassonne nu på något vis inte skulle ha ett djup i sig utan tvärtom. Det finns mycket att hämta bland de här färgglada brickorna och det ska ni få se här och nu. Idén med det här spelet är jätteenkel. Alla deltagare kommer i tur och ordning att få göra 2 stycken saker. Nämligen att man drar en bricka från spelhögen och spelar ut den här brickan. Och de här brickorna, de ser förstås ut på lite olika sätt. Men alla har i huvudsak 3 stycken olika saker avbildade på sig. Ibland är de var för sig, men många gånger så finner man flera saker på samma bricka. Och vi ser de här 3 olika sakerna framför oss här nere. Vi har vägar på det här viset, vi har städer och vi har kloster. Och de här brickorna nu när man drar dem, då ska man försöka lägga ut en sån bricka tillsammans med en bricka som redan ligger ute på spelplanen sedan tidigare. För att på det här viset kamma in så många poäng som möjligt. För poäng, det är vad Carcassonne handlar om. Och som den här plattan här borta också utmärker, nämligen spelarnas totala antal poäng. Vilket hela tiden då justeras med de här små figurerna, allt eftersom spelet fortlöper och poängen rullar in. Och poängräkningen den går till på följande vis att när en spelare då placerar ut en sån här bricka på det här viset, då får man också ställa ut en sådan här följeslagare som jag har radat upp lite fint här borta i 5 olika färger eftersom spelet då har stöd för 5 stycken spelare. När man har placerat ut en spelbricka, då får man också, om man vill, ställa ut en sån här följeslagare som ser ut på det här fina lilla viset. Vad följeslagarna är eller gör, det är att man omvandlar de här spelbrickorna till poäng genom att ställa ut dem antingen ovanpå en väg på det här viset, eller så kan man ställa dem ovanpå en stad eller inuti en stad, ovanpå ett kloster eller rent utav lägga dem platt så här på sidan så att de ligger liksom på själva grönområdet på en sån här platta. Men det ska vi ta sist av allt, just hur grönområdena fungerar. För först och främst ska vi börja med de här vägarna som vi har. Att placera en följeslagare på en väg på det där viset som han nu då står på. Det innebär att man har gjort den här följeslagaren till en stråtrövare istället. Och då ger den här stråtrövaren 1 poäng för varje vägbricka som sitter ihop med den här vägen som nu stråtrövaren liksom patrullerar längs med, skulle man kunna säga. Så om vi placerade några brickor på det här viset så har vi nu 3 stycken vägar, eller 3 stycken brickor med vägar på som sitter ihop på varandra. Och då är varje sån här bricka värd 1 poäng på grund av att den gule spelaren här har en stråtrövare på vägen. Så vägen är hans, poängen är också hans. Och den här vägen, den kan nu avslutas så att säga genom att man lägger ut korsningar eller andra brickor som gör att vägen får ett avslut. Som till exempel med den här T-korsningen då som vi har här. Den gör liksom att vägen avslutas. Det påbörjas en ny väg här borta och en ny väg här nere. Eller som vi också ser på den här klosterbiten vi har här nere. Här går ju då vägen rakt in i ett kloster och det betyder också att den här vägen skulle avslutas. Så att om jag placerade klostret på det här viset, då har vi här en avslutad väg. Vägen börjar här borta.
går sedan vidare in i klostret där den slutar. Så för den här vägen skulle då den gula spelaren få 1, 2, 3, 4 stycken poäng sammanlagt. Och man går då 4 stycken steg på den här poängplanen där borta. Men det är bara på det här viset som man får avsluta en väg. Man får till exempel inte då vända ett sånt här gröna område rakt in i en väg, utan det är liksom felaktig placering. Vägar måste kopplas ihop med vägar helt enkelt. Härnäst, om vi skulle städa undan det här lite försiktigt på det här viset, så har vi då de här städerna. Här ser vi en spelbricka som har dubbla städer på sig. Och de fungerar på precis samma sätt som med vägarna. Att man försöker få så många av de här brickorna med städer på som möjligt att sitta ihop med varandra tills man slutligen omsluter hela staden med en sån här mur som vi ser löper på varje bricka, åtminstone på en sida av brickorna. Om vi skulle ta den här som ett annat exempel, så ser vi att det är en liten mur som går här längs med på den här kanten, men inga murar på de här andra kanterna däremot. Och om man då har en sån här vägbricka, vi tar den här som vi började med, om man placerar en följeslagare här inne, då betyder det att man har en riddare inne i den här staden som liksom vaktar den staden och som ser till att den staden är min. Och om man då skulle fortsätta att bygga på den här staden på det här viset med en massa spelbrickor sådär, för att göra det väldigt, väldigt enkelt, då har vi nu, även om jag hoppas att det syns någorlunda bra, då har vi nu liksom en hel stad här. Vi har en mur som går runt hela staden och således har vi fått en komplett stad här. Det finns ingen öppning någonstans, utan staden är omsluten och ger därefter poäng då. Poängen för en stad däremot är lite mer värdefull än vägarna. Man får 2 poäng per spelbricka som sitter ihop. Man kan rent utav få ytterligare poäng av att ha en sådan där typ av stadsbricka istället. Ni ser den här lilla sköldikonen här uppe i hörnet. Den betyder att just den här stadsbrickan är värd ytterligare 2 poäng. Så man får sammanlagt 4 poäng av att ha med den här någonstans i sin stad. Men i det här fallet då, där spelaren, den gula spelaren återigen har lyckats få en komplett stad, så ger man alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poäng sammanlagt då, för att man har fått en stad som är komplett. Om vi nu städar undan även de här då, så har vi slutligen klostren kvar. Här har vi ett väldigt fint kloster som jag nu ska berätta hur det går till. När man placerar en följeslagare i ett kloster så har man således fått en munk som bor i klostret. Och de här fungerar väldigt speciellt i jämförelse med städer och vägar. För här får man 1 poäng per spelbricka som omger den här klosterbrickan som man har. Så att man försöker alltså att placera ut sådana här grönområden runt omkring klosterbrickan utan att för den delen sabotera någonting. För som sagt, man får ju inte till exempel då placera vägar så här att det går en väg rakt in i ett grönområde, utan alla vägar måste vara kompletta, alla städer måste vara kompletta, så det gäller att försöka bygga runt det här på ett så bra sätt som möjligt. Man kan inte till exempel ta ett kloster och placera bredvid ett kloster för att på så sätt också lyckas gå runt det så att säga. Och så gör vi så där och slutligen gör vi så här. Nu har vi alltså omringat det här klostret med 9 stycken bitar. Allting ser rätt och riktigt ut och på det viset får man då också 9 poäng. För som sagt, varje sån här bricka som omringar klostret är värd 1 poäng. Och själva liksom klostret i sig är också värd 1 poäng. Så att 9 poäng sammanlagt för att ha lyckats omringa klostret. Och så snart som en spelare har fått poäng för en väg, en stad eller ett kloster, då får man tillbaka den följeslagaren som man har ställt ut. Och nu ska jag på tal om grönområden, att placera grönområden runt ett kloster för att omsluta det. På tal om det så ska jag prata om hur de här till synes värdelösa plättarna med bara grönska på sig faktiskt kan vara avgörande för vem som vinner spelet. För de här följeslagarna kan nämligen också läggas, som jag sa i början, platta på ett grönområde för att bli en bonde istället. Grejen med bönder och grönområden är att de inte utdelar någon poäng förrän spelet faktiskt tar slut. Vilket sker när man har gått igenom alla de här brickorna. För som sagt, varje gång det blir en spelares tur så tar man en sån här bricka, vänder upp den, lägger ut den. Nästa person tar en bricka, vänder upp den, lägger ut den om man placerar sina följeslagare om man vill det. Så att bönderna, de ger inga poäng förrän som sagt spelet är slut, alla brickor är slut. Och således betyder det också att alla bönder man placerar ut, de kommer liksom aldrig tillbaka. För att man får ju bara tillbaka en följeslagare efter att man har fått poäng för det som man har ställt följeslagaren på. Så de bönder man placerar ut, de är i spelet ända tills spelet helt och hållet avslutas.
Så man kan inte liksom bara spotta ur sig en massa bönder, utan det gäller att tänka väldigt noggrant på om den är värd att placera ut, för att varje spelare har bara 7 stycken sådana här följeslagare totalt att ställa ut. Och det är bara via de här som man faktiskt kan göra poäng av spelbrickorna. Men på grund av då hur själva poängräkningen sker av de här så kan det vara väl värt uppoffringen. För när man då har avslutat en hel spelrunda, då tittar man på hur många kompletta städer som ett sånt här grönområde omger eller rör vid. Och för varje sådan stad får man inte mindre än 4 poäng. Oavsett storleken på en sån här komplett stad så är det fortfarande värt 4 poäng. I det här lilla fallet då, om vi skulle säga att det här var en del av spelplanen, så skulle den gula spelaren, som ni ser, ha ett grönområde som ju gränsar till precis allting bortsett från det här lilla grönskan här borta. För i och med att vägen är här och gör som en liten inramning så betyder det att det här grönska området, det äger inte den spelaren. Men spelaren äger ju allt annat runt omkring och här har vi en komplett stad, så det skulle ge 4 poäng att ha det här grönområdet. Om vi tittar på ett lite mer avancerat exempel som jag har satt ihop i den här lilla fina lådan. Här har vi en gul spelare och så har vi en blå spelare som ligger där nere. Den blåa spelaren har tyvärr inte så mycket för det här, för att han ligger som sagt inom en liten ram. Den här vägen avgränsar ju hela det här området och därför får inte den blåa spelaren några poäng alls. Den gröna spelaren däremot äger ju precis allt som man ser här bortsett från den här gröna lilla plätten, men det gör ju ingenting. Men den här kompletta staden, den där kompletta staden, den där och den där. Det är alltså 4 stycken kompletta städer som den gula spelaren får poäng för. Och det är 4 poäng per stad, så 4 gånger 4. Han får alltså 16 poäng. Vilket som sagt i slutändan kan göra väldigt, väldigt stor skillnad. Och det här det är alltså Carcassonnes regler i ett väldigt nötskal. Jag ska också snabbt nämna att när en följeslagare väl står på en bricka, säger då den här vägen här borta till exempel, då får man inte placera ut några fler följeslagare på framtida spelbrickor som kopplas direkt till den här staden. Så att för att göra ett exempel, eller den här vägen. Gul spelare börjar, han har en bricka ute redan. Man lägger till en till bricka, ställer ut en stråtrövare. Den här vägen är nu den gula spelares väg. Om nu, vi säger blå spelare, skulle ta och placera sin nästa spelbricka på det här viset och fortsätta bygga på vägen, ja, då gagnar det den gula spelaren, men det gagnar absolut inte den blåa på något sätt, därför att den blå får inte ställa ut en stråtrövare här i och med att vägen ägs redan av någon. Och det är samma sak med gul spelare. Gul spelare kan liksom inte förstärka sin egen väg på det här viset, utan när det redan finns en stråtrövare på en stad, på en väg eller en riddare i en stad och så vidare, då ägs den redan av någon. Då får man inte komma och direkt försöka påverka vem som faktiskt äger en stad eller en väg, utan man måste göra det indirekt så att säga. Om vi väldigt snabbt skulle bygga upp ett till scenario, vi säger att det ser ut på det här viset. Vi ser att det skulle se ut på det där viset rent av. Så här ser det ut just nu. Den gula spelaren har den här vägen. Det är bara 2 stycken vägbitar för tillfället, men den gula spelaren äger ändå den här vägen. Om då blå spelare skulle lägga ut ett kloster här och vi säger ta över klostret och så fortsätter en hel omgång till. Den gula spelaren lägger ut någonting annat och han bygger på en väg här borta istället. Sen blir den blå spelarens tur igen. Nu gjorde jag ett litet fel här borta. Jag menar att den blå spelaren skulle ha ställt sin figur här som en stråtrövare istället, så att han äger den här vägen. Då när det blir hans tur igen, då kan han koppla ihop de här vägarna. Nu är det ju plötsligt då 2 spelare som äger en och samma väg. Det ger i så fall delad poäng i slutändan. Så de här 4 poängen skulle delas på 2 spelare. Så den blåa får 2 poäng, den gula får 2 poäng. Och den här vägen avslutas ju dessutom nu i och med att det blir ett avslut. Så här har liksom den blåa dels förstört för den gula, för man vill ju försöka få en så lång väg som möjligt, eller en så stor stad som möjligt till exempel. Här har nu den blå spelaren förstört för den gula genom att avsluta den här vägen, plus att han dessutom tar åt sig av hälften av poängen. Och på det här smarta sättet kan man då också försöka få ett större inflytande antingen i en stad eller på en väg. För skulle det på något sätt ha lyckats bli så att den blå spelaren faktiskt har 2 stråtrövare på en och samma väg som en annan spelare också har en stråtrövare, då är det ju då majoriteten som vinner. 2 stråtrövare, 1 stråtrövare, den här räknas inte, utan det är den blå spelaren som får alla poäng i det här fallet. Och det gäller även städer, vilket är en väldigt strategisk grej då, att man försöker bygga ihop städer med varandra.
och tävla om vem som kan ha så många gubbar i en och samma stad som möjligt för att man ska få all poäng från den staden. Och slutligen blir det då alltså den spelare som har mest antal poäng på den här poängtavlan när alla spelbrickor är dragna som vinner. Och är det då så att det skulle finnas vägar, städer eller kloster kvar i spelet som inte har fått avslutas, då räknar man fortfarande poäng för de här, men bara en poäng per spelbricka som sitter ihop med någonting där man då har en följeslagare. Vi säger som i det här fallet, här har vi en okomplett väg, för det finns ju inget avslut på vägen. Men den gula spelaren får fortfarande i slutet av spelet 1, 2, 3 poäng. En poäng per spelbricka för att han ägde den vägen. I fallet med städer däremot så blir det lite sämre. Kloster är fortfarande också så att man får en poäng per spelbricka som sitter ihop med klostret inklusive klostret själv. Men städer tappar lite värde. Som sagt så är ju en stad som är komplett värd 2 poäng per spelbricka. Men om det skulle se ut på det här viset att den gula spelaren då har en liten stadshalva här bara och ingenting mer, då får man bara en stackars poäng för den här staden, så att värdet halveras. Och det gäller även de här sköldikonerna. Den här spelbrickan som normalt fall skulle kunna vara värd hela 4 poäng om man nu får en komplett stad där den här spelbrickan ingår. Den skulle bara vara värd 2 poäng. En poäng för skölden och en poäng för själva stadsbrickan om det är så att staden inte är komplett när spelet är över. Så en jättekort summering då. Man drar sina spelbrickor, placerar ut dem på spelplanen. Om man vill kan man även då placera ut en av sina följeslagare som antingen stråtrövare, riddare, munk eller bonde. Och sedan när alla de här brickorna är dragna, då kontrollerar man alla bönder som är utplacerade på grönängarna eller grönområdena. Och så räknar man ihop den totala poängen och ser vem som vinner helt enkelt. Carcassonne är, som ni nu kunde se, faktiskt väldigt enkelt att lära sig. Det är väldigt enkel spelmekanik. Liksom man tar en bricka, man spelar ut en bricka, vill man sätta ut en följeslagare eller inte. Så enkelt är det. Men som jag hoppas att ni också förstod så finns det väldigt mycket djup i Carcassonne. Och det är det som gör spelet så fantastiskt kul att spela och liksom för alla typer av människor också. För man behöver ju liksom inte sitta och tänka i 5 minuter varje drag om man inte vill det. Men det är många spelare som gärna gör just detta för att man försöker inte bara att tänka på hur kan jag får ut det mesta av den här spelbrickan, alltså direkt så att säga, hur kan jag få mest poäng av att lägga den här spelbrickan så att den liksom ansluter till något som jag redan äger. Utan man kan ju också tänka tvärtom, att hur kan jag lägga den här spelbrickan för att förstöra så mycket som möjligt för andra spelare. Till exempel genom att då avsluta en väg eller avsluta en stad som inte tillhör en själv, alltså bara för att den poängen som den spelaren då får, alltså man försöker liksom stoppa de andra spelarna från att få mer poäng än nödvändigt så att säga. Så det finns väldigt mycket i Carcassonne som liksom kräver hjärngymnastik om man nu vill gå så pass långt, vilket det oftast blir så här när man spelar, även om man kanske inte har tänkt det till en början. Och i synnerhet just bönderna också, det är gisses alltså vad folk kan sitta och tänka och planera hur man ska placera bönder för att få så mycket poäng som möjligt, vilket också är lite av det jag tycker är tråkigt med Carcassonne, just hur mycket makt bönderna verkligen har. Det finns en del som jag spelar med där vi helt enkelt utesluter bönderna helt och hållet. Hur dumt det nu än kan liksom låta för vissa av er. Speciellt Carcassonne-spelare kan säkert tycka att men det är helt befängt, för bönderna är ju så himla stor del av spelet. Och det är de ju. Och det är just därför också som ibland kan det kännas skönt att slippa tänka så himla mycket på bönderna, för att de gör så mycket i slutändan. Man kan liksom sitta där med bönder som är utplacerade över hela spelplanen, och så är det någon spelare som får typ 70 poäng bara på bönderna, och då är det ju inte så svårt att vinna liksom om man får plus 70 poäng. Samtidigt kan man också dra nytta av det här med att folk blir så enormt besatta av det här med bönder, så att de bara placerar ut bönder, de struntar i städer och vägar och allt sånt här, och så plockar man själv hem en massa gratis poäng nästan på grund av att ingen annan sätter ut några följeslagare på de här andra platserna, utan det är bara bönder som gäller. Så visst, det är lite upp och ner där, men just bönderna, det är samtidigt som det är någonting som gör det här spelet väldigt roligt, så är det också någonting som gör spelet lite tråkigt tycker jag. Men vad mer som gör det här spelet kul i alla fall, det är alla expansioner som finns tillgängliga, och det finns hur mycket som helst du kan köpa till. Och jag tänkte ta upp 2 expansioner här idag faktiskt som jag har spelat. Den ena heter Carcassonne, The Princess and the Dragon, och den andra är då det här Inns and Cathedrals.
Jag ska börja med Inte Cathedrals eftersom det är min favorit verkligen. Och det är många favorit. Det här är en jättepopulär expansion. Den gör helt enkelt att man kan få mer poäng av att inte ha bönder, kan man säga. Städerna blir värda lite mer, vägarna blir värda lite mer på grund av att det finns då 2 nya typer av spelbrickor. Som det står då, Inns and Cathedrals, det är alltså värdshus och katedraler som man har avbildat på några av spelbrickorna. De här värdshusen, de står bredvid vägarna. Och om man då kopplar en väg tillsammans med ett värdshus, en spelbricka som har ett värdshus, och så har man faktiskt en stråtrövare på den vägen, då får man mer poäng än normalt av att avsluta en sådan väg. Samma sak gäller även katedralerna då. Katedralerna finns inne i städer. Det är alltså stadsbrickor fast med en katedral på sig. Om man då avslutar en sån stad som har en katedral på sig så får man betydligt mer poäng av detta i jämförelse med att bara liksom ha en vanlig stad. Samtidigt som det också är så att om man har en stad som inte blir avslutad, som har en katedral i sig, då är den staden värd 0 poäng. Ingenting alls. Man får inte ens 1 poäng på spelbricka utan det är 0. Så det här är ett bra sätt att liksom lägga lite mer betoning på att folk ska vilja ta just vägarna och städerna istället för att bara kanske satsa på bönder så mycket. För att man kan få extra poäng tack vare värdshusen och katedralerna då. Den andra expansionen, den här prinsessan och draken, den gör massor av olika saker. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag kanske ska börja med draken helt enkelt i och med att den heter Princess and Dragon. Den här prinsessan till att börja med, det är inte svårare än så än att vissa stadsbrickor som följer med i den här expansionen har en liten prinsessa avbildad på sig. Om man placerar en sån stadsbricka i en stad som redan har följeslagare på sig, eller riddare då som de kallas för när de står i en stad, då skickar man hem en sån riddare. Den spelaren som har placerat ut den här stadsbrickan som har en prinsessa på sig får välja någon riddare som finns i den staden och skicka hem honom. Alltså den riddaren plockas upp av den spelaren som äger riddaren då, och så blir det en vanlig följeslagare igen som man kan placera ut. Så det här är ett bra sätt att liksom få bort konkurrerande följeslagare eller riddare som man har i sin egen stad. Och man placerar ut en prinsessa, prinsessan blir kär i riddaren antar jag, och så sedan går de och gifter sig och så struntar riddaren i sina plikter istället. Så det är en liten kul grej. Sen draken har en väldigt stor inverkan. Det finns även vissa brickor då som har en drake avbildad på sig. Om en sådan bricka dras och placeras ut, då finns det alltså en jättestor drakpjäs här som man placerar ut på spelplanen. Och när man drar en sån bricka med en draksymbol på sig, då får alla spelare vara med och flytta den här draken. Som då går ett steg, alltså en spelbricka åt gången. Och kommer den då till en spelbricka där det faktiskt står en följeslagare, då äter den liksom upp följeslagaren och följeslagaren returneras då till den spelare som äger följeslagaren. Så det är också en ganska stor grej. Det finns några fler saker också som den här innehåller, bland annat en 11, eller en fairy, som då skyddar mot draken. Så att om man har den här 11 ståendes på en spelbricka, då kan inte draken komma dit. Och så är det några andra små saker också som inkluderas i den här expansionen. Jag är inte riktigt lika förtjust i Princess and Dragon, det ska jag säga. Det är ju en jättekul idé dock. Alltså, det tillför väldigt mycket just det här, framförallt draken liksom. Men det är väldigt mycket som händer i expansionen. Den är väldigt fantasirik får man ju säga. De har tänkt till ordentligt. Men det blir nästan lite för mycket tycker jag. Jag trodde Princess and Dragon skulle vara roligare än vad det var. Men jag har bara spelat den här expansionen 2 gånger och jag har haft den i 5 år kanske, 4 år. Så tyvärr, Inte Cathedrals tycker jag är mycket bättre. Men det är ju det här som är så bra med Carcassonne också som sagt. Bortsett från att det är enkelt att lära sig, att alla kan ta till sig av det, spelar ingen roll hur gammal man är och så vidare, och det går ganska snabbt att spela, ungefär 3/4. Så samtidigt går det också att göra så mycket med spelet på grund av alla de här expansionerna som finns med. Man kan till och med idag köpa en jättestartbox av Carcassonne som inte bara innehåller själva Carcassonne utan även kommer med expansionerna, bland annat Inte Cathedrals, bara för några hundralappar extra. Så att man får ett väldigt värdefullt paket där. Carcassonne alltså, det var det. Jag ska erkänna att jag spelar inte Carcassonne så mycket idag av den anledningen att när jag fick det för några år sedan så spelade jag och mina vänner det jämt verkligen, hur mycket som helst. Det var så himla roligt spel, det var så enkelt och så genialiskt, det var så himla djupt liksom. Men det var väl att ju mer man spelade det desto mer trött blev jag på det tyvärr. Så att idag är jag är lite less på Carcassonne alltså. Det är ju ett superspel, men jag kände att jag har helt enkelt spelat mig less på det. Det är lite tråkigt. Men det ska ju verkligen inte
hindra er från att plocka upp det, utan tvärtom. Carcassonne är en av de absolut bästa sällskapsspelen som finns där ute, och jag rekommenderar det till precis alla oavsett vad. Det här är jättekul att spela, och som sagt, alla expansioner gör dessutom det ännu bättre också, så att ni kan skräddarsy ett eget Carcassonne. Så det blir alltså 2 ordentliga tummar upp. Jag tycker att alla ska gå och skaffa Carcassonne om ni inte redan har gjort det. Och så hoppas jag även att ni återkommer till nästa recension som då kommer om ytterligare en vecka. Tack så mycket för mig för den här gången, och adjöss!